Ja, det var dags igen för Friday Live från Hulta Valleby Golf Club och vad skönt, du är allt snö nu borta. Häng med i denna veckans film för då ska vi träffa Jonas, den nya course manager. Vi ska prata juniorträning och vi ska prata sist och inte minst viktigt, alltså vår kampanj. Häng med nu! Ja, våren är i luften och det är också vår kampanj på Hulta. Vi erbjuder just nu tre oslagbara paket med upp till 25% rabatt. Vi har alltså paket för en person, vi har paket för två personer och även paket för fyra personer. Klicka på länken ovanför inlägget eller maila direkt till info@hulta.gk.se och bli medlem på Hulta 2023. Vi ses på Hulta! Juniorträning 2023 på Hulta Valleby Golf Club. Vi är nu klart med planeringen och allt information om juniorträning finns nu ute på klubbens hemsida. Det allt som behövs för att vara med på våra träningar är att du är medlem här på Hulta. Därefter, träningen är alltså kostnadsfritt samt the driving range ball alltså ingår för alla som är med på träningar. Kommer ut en e-mail den 4 april till alla föräldrar och då kan du därefter göra en anmäla ditt barn till alltså årets träningar. Så missa nu inte juniorträning på Hulta i år. Det kommer alltså bli riktigt kul. Det är nya tränare, nytt upplägg och helt enkelt ett nytt tänk. Missa inte juniorträningar 2023 på Hulta. Ja, det var dags igen och i denna veckans hot seat det sitter en ny person här så jag säger ingenting. Jag lämnar ordet över så kan du presentera dig själv. Japp, jag är Jonas Svensson, ny banchef här på Hulta från och med i år. Kommer från, just nu har jag varit på Öjared, tre år. Tre år på Öjared, ja. Japp, haft hand om gamla banan där. Mm. Japp. Förflutet på Hulta i 10 år, heltid har jag varit där inne. Så det var 10 år du jobbade ihop med Robban, ja. Ja, precis. Ja. Sen ett antal år sommarjobbade så också. Så du känner till varenda grästråd som finns här? I princip. Och hur länge har du varit, om man säger, på Hulta? För du också hade förflutit. Jag började 2001. Det var 2001. När jag var 15 och sen jobbade jag i 6 säsonger extra liksom, på sommar precis. Och helger och precis. Allt sånt där. Mm. Tills 2008 började jag heltid då. Mm. Kul. Ja, absolut. Och som vår nya course manager, vad vill du säga det stora fokus kommer att ligga på i år på banan? Det är väl fortsätta med det som Phil och grabbarna har gjort nu förra året där med försöka få ordning på alla ytor ordentligt och hålla en jämn, bra kvalitet på alla ytor liksom, även bunkrar, fairway, tees, greener, alltihop, precis, ruff. Precis, ja, precis. Det är det. Så fortsätta med allt som de har gjort och utveckla lite till, få det bättre. Det fixar du lätt. Jajamän. Utöver det vi säger skötsel med greens, four greens, approaches, fairways, tees, bunkers. Andra projekt som kommer att göras nu under våren om man nu säger så. Nu så fort som möjligt så ska vi börja och dränera på hål 8. Framför 46 tee. Ja. Yes, ja, precis, i det blöta området där. Ja. Det är så fort vi kommer igång här om ett par veckor hoppas jag. Mm. Det ska vi göra först. Sen ska vi fixa ordning bunken på hål 12. Lite kvar att fixa med den, fylla i sand, fixa till kanten lite grann och sådär, så att det är ordning på den. Mm. Och även bunken på hål 15. Mm. Det är det vi har prioriterat nu i vår i alla fall. Precis. Ja, så det kommer vi göra. Jättebra. Så som lovet som vi sa i höstas förut, då blir 12 och 15 och 8 alltså fixa till, så det känns jättebra. Vi nu bakom oss här, så då hade det kommit mycket regn igår och mycket sol idag, så nu har snön faktiskt försvunnit och det känns jättekul. Du planerar en städdag. Ja. Den 2 april, söndag 2 april. Yes, bra. Och hoppas att så många som möjligt kommer och sluter upp och hjälper till med att få banan i bra ordning. Exakt, jag kommer skicka ut mail om detta plus ta med dig i Friday Lives och andra inlägg framöver. Till påminna er om städdagen. Skulle vädret gå helt emot oss så går vi ut med information och ändrar detta. Absolut. Men som Jonas säger, målsättning 2 april helt enkelt, att vi ska köra städdagen. Är det kul? Ja, absolut. Sen kick-off på riktigt, för sen underbart. Tredje måndag där, då kör vi igång med spel på banan. Ja. Men nu pratar vi spel på banan. Du spelar golf, va? Absolut. Det har inte varit så mycket sista året nu faktiskt, men förra året blev det 8 runder. Jag hoppas att kunna matcha det i år i alla fall. Vad ligger handikappet på? Runt 9. Ja, du är single. Ja, jättebra. Ja. När började du hos mig som junior?
Jag tog grönt kort någon mitten på 90. Det var ungefär när du började, tror jag. Ja, ja. Och då var det mycket, det var mycket golf i... Ja. Men upp till 15-årsåldern där, då var det golf i princip hela sommarloven och varenda dag. För du bodde också väldigt nära. Ja, jag uppvuxen bara några kilometer från banan här. Exakt, så. Ja. Här har man hängt mycket. Ja, eller hur? Så nu är man, tillbaka till rötterna. Ja, precis. Jättekul. Ja, som tidigare så du säkert har sett och vet, vi kör lite quickfire questions. Yes. Och du är inte alls förberedd för de här. Nej. Då kör vi. 12 på stimp eller jämna grina? Jämna, absolut. Jämna, absolut. Och hur ser du på hastigheten? Det handlar om grässorten, växligheten, allting. Det ska ju vara, det ska ju vara hanterbart för alla golfare, tycker jag. Precis. När vi pratar fairways, klippning, black and white eller stripes? Stripes, absolut. Stripes. Gott, det är musik. Det är musik att höra. Vad är din favoritmaskin att sitta på och jobba med? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker alla maskiner har sin charm faktiskt. Alltså, det är så? Ja. Jag vill inte välta när du går i sidan som en krabba. Nej, det är ingen som tycker om. Det har ju varit mycket bunkrat inom åren, även om det inte är det roligaste jobbet, så tycker jag det är rätt trivsamt. Det blir väldigt fint. Ja, det blir väldigt fint efteråt och alla blir oftast nöjda när man har gjort det. Exakt, ja, det stämmer. Ja. Tillbaka till golfspelet igen. Driver eller wedge? Driver, absolut. Det är bra. 100 meter fram och 150 meter snett. Det är bra. Och sista quickfire. Om du fick åka ut och spela var som helst i hela världen. Om du fick välja och det är betalt och klart och du bara får åka dit och spela. Vilken bana skulle du välja? Augusta, tror jag. Okay, samma här. Det kunde inte varit bättre. Nej. Jonas, a pleasure. Ja. Det är underbart att ha dig tillbaka till Hulta. Tack så mycket. Jag önskar dig och GML lycka till den här säsongen. Absolut. Jag känner det här. Syns vi där ute. Det gör vi. Det kommer bli kanonbra. Ja, tack. Ja, dags för en Friday fix igen. Nu ska vi prata power i golfsvingen alltså. Och jag har tillverkat en så kallad balance board här, som är gjort med en pinne och ett board här, som ska beskriva och visa för er vad vi är ute efter i golfsvingen. Now, i golfsvingen, du får speed alltså i svingen från dina händerna och dina armarna. Men du får mycket power i svingen alltså från basen till svingen. Vad är basen? Jo, det är fötterna och benen och bålen. Det är den här delen som ska skapa kraften alltså i svingen. Vad vi är ute efter i golfsvingen är att när vi alltså gör vår backswing, vi laddar upp kraften på höger sida, alltså i höger ben. Och sen härifrån, vi går in mot vänster ben i tillslaget och framåt. Det ger oss alltså maximalt power. Så vad det som många gör som inte kanske riktigt är så bra, det är att man inte laddar in på höger sid, man laddar helt enkelt in på vänster sid. Och sen härifrån, då laddar man in på höger sid i tillslaget. Det resulterar i mycket duff och mycket toppslag. Så kort och enkelt sagt, och balance board visar det på bästa sättet alltså, laddar in på höger ben i backsvingen och sen vänster ben i tillslaget. Och då kommer du få rätt rörelse i golfsving och du kommer få kraften till att röra sig åt rätt håll. Och det var The Friday Fix. Ja. Nästan slut på denna veckans Friday Live. Och nästa vecka och veckan efter, då kommer jag sända från solen alltså. Inte Hulta sol, men faktiskt solen ner i Cypern. Så kolla in inläggen nästa vecka och veckan efter. Då kommer med mer information inför alltså starten på säsongen. Och som sagt, räknar man på det så det är cirka 20 dagar kvar tills i alla fall ni ska sätta första birdie-putten. Det ska jag göra nästa vecka. Så som vanligt, vi ses inte här nästa vecka, men vi ses i Cypern nästa vecka. Ha det gott!